Lo Kauppi, du har just pratat om bildning här. Men kort, vad är bildning för dig? Bildning är ett av de viktigaste och effektivaste vapnen för att bevara mänskligheten och för att jorden inte ska gå under, tycker jag. Bildning är, ja, det är hela grunden för att vi inte ska döda varandra och att, att vi ska bemöta människor som tycker att vissa inte ska få finnas. Och, ja, men bildning är, det är alltid också någonting som ingen kan ta ifrån dig. Även om du blir rånad, inlåst, så har du kvar din bildning. Och därför så tror jag på en bred bildning, för att alla ska ha rätt till komvux till exempel. Jag pratade om komvux här innan. Och det, man glömmer bort det, men det är verkligen en viktig del in i samhället för många som faller ur på grund av att de kanske växer upp i familjer med missbruk och annat. Så det är en väg in i samhället som jag tycker är jätteviktigt att bevara, men också självklart högre utbildningar på universitet och allt sånt. Men att man, ja, jag tror verkligen att bildning är motsatsen till våld och krig. Vad var det viktigaste i din egen bildningsresa? Det var nog att jag förstod hur samhället var uppbyggt. Och att jag förstår strukturer och att jag förstår att det inte alltid är personligt allting som händer. Utan att det handlar om, ja, men också politiskt, om ekonomiska klyftor eller... Jag förstod saker ur ett större sammanhang än att det bara handlar om mig. Eller att jag också, fick jag också mycket lättare att inte bli lika känslosam heller, för att jag hade ett språk, att jag fick ett språk att kunna prata ordentligt